Och tack. Ja du. Det var en sån här som har svint och ull som sitter fast. Ser du? Vad har du i panna? Kamera. Det är för att kolla på min teknik efteråt när jag kommer hem.
kärn var den. Ja. Den var galen. Åh, tack. Varsågod. Thank you.
Tack. Och tack. Ön, är det björken? Ja. Jajamän. Den ute har de gått. De flesta är det. Hoho! Tack! Fettmaskinen gick tyst nu! Ha? Fettmaskinen gick tyst nu, inte du! Så bra! Thank you.
länge. Tack. Han ska ut imorgon. Han får hoppas att han bor några. Och tack.
här. Så, så. Det är inte farligt. Tack. Det här verkar som en bagge och han luktar som en också. Fin var han. Vad gör ni där ute? Det får du fråga henne. Thank you.
Tack. Bagge. Du har tur. Ja, nu är det tredje baggen jag klipper. Eller fjärde, ja. Jag vet inte. Dum som fan. Idiot. Vill du ha hjälp? Nej, det går bra. Han är inte så stor, han är bara bra. Passa dig, han här är dum i huvudet. Så akta dig bara. Om han börjar sparka så ser han inte. Han sparkar dig rätt i näsan om han kan. Drittsäck. Han var en skurk. Jag såg det. Jag knep till lite där nere. Ibland. Man aktar sig för det. Nej, men det är faktiskt bra. Egentligen inte. Men... jag har lov att bli lite frustrerad ibland. Det måste jag väl ha. Här helt plötsligt inga får kvar. Vad hänt med alla får? Det går undan. Vänta lite, måste jag lyfta här. Och sån, tack. Han var väldigt fin då. Väldigt fin Suffolk-bagge.
tack. Vännen. Juver. Juver. 1502. Du var snabb där. Jaha, du tar inte bild längre. 15102. Japp. 15102. Den har också en ganska så infekterad böld under hakan. Så om du vill ta in den med den andra. Kom och se. Klämde lite. Jag ska visa den när du är färdig. Vi kan ta in dig i karantän om du vill. Det är inte smittsamt. Men om du vill behandla eller något. För att det luktar ruttet. Vi gör det, vi tar in den så kan jag ta en eftermiddag.
luktar du den. Gör du med de här Mike Nova nu eller? Nej. 794. Du kan få en om du vill. Ljuset. Ser du ljuset, vännen? Gå mot ljuset. Och så upp kommer du. Det är inte smittsamt på något sätt, men det är lika bra att du har henne för sig själv, så kan du behandla lite snällt. Tack, jag köpte den här Ginova. Ja. Vart det bra? Jag vet inte, jag har inte provat den. Jag fick den förra veckan. Ja, du måste slipa ner dem lite grann innan du börjar räkna. Men i sån här tätt ull, jag älskar att ha lite spets i fram. Ja, de här är alltså, de är så torra så det går. Ja. Slut. Nu måste jag bara kolla så att det inte är för spets. Nej, den här var lite för vass. Ja, men du går ut och hämtar. Jag går ut och hämtar. Gör det. Eller nej, prova den. Prova. Men var lite försiktig i början bara. Så får vi se. Ja, jag älskar Nova på våren. Jag har stått och funderat på, var det på våren han menar eller hur det var det? Varsågod. Okej. Vem tar du? Nu är det en billig handtag det där. Han leder inte? Jo då. Han måste bara snurra lite. Blir det bättre? Ja, det. Nu är den superslipad så. Tänder 90002. Tänder 90002. Eller 09002 snarare.
Åh, tack. Ja, men det där ser väl lätt ut. Ja. Det där verkar vara bra. Det är bra. Det är bra. Det är helt enkelt skitbra. Tack. Varsågod.
tacka. Hon har blivit driven utan någonting. En lång sårskorpa här. Ja, där har hon. Nej, jag får det. Vad det är, det vet jag inte. Det kan vara hund eller rovdjur eller vad som helst. Det kan också vara taggtråd. Allt bra. Thank you.
Tack. Fin hacka. Och tack. Mm. Ja, den var stor. Akta, akta.
Dorset. Ja. Mm. Tack, passa dig, passa dig. Ska du bära han här? Ja du. Det är inte mycket kvar nu. Tack. Begåva. Thank you.
Thank you.
Mm-hmm.